Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Tabs, det där lustiga spelet där man sätter konstiga gubbar i strid mot varandra av någon konstig anledning. Nu ska vi fortsätta med lite renässansutmaningar och nu ser jag att de har låst upp alla våra, nej det har inte alls gjort, alltså, nu är jag som är blind. Vi kan ha den vinsttanken, det ska vi definitivt göra, för att varför inte tänker jag. Och så har vi massa painters här, det blir fantastiskt, jag ska köra tanken! Tanken! Aha! Nej, okej, okay. Ursäkta. Ursäkta, tanken! Tanken! Tanken, tanken, tanken! Åh! Okej, det var lite crazy. Jag vet inte varför jag gjorde det där, men det var lite kul. Oh my god! Jesus, vilken lead blir det om det här. Åh, nej! Jag tror inte det går så bra. Painter! Painter mot kungen! Painter mot kungen! Ja, amman. Ja, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Okej, vi gör om. Gör om ju rätt. Och sen så gör vi en... Det är bra. Och så gör vi... De där får gå fram först, tänker jag. Och så sen så har vi Balloon Archers. För de är mina favoriter. Tycker de är fantastiska. Och sen ska vi ha massa fencers. Och de får gå bakom de här. För de är som en mur, tänkte jag. Och så har vi en painter som kommer fram. Ursäkta! Skjut dem! Skjut dem! De flyger! Han tappar din sköld! Kungen! Kungen! Ah, det är min favoritgubbe. Det är fantastiskt. Boing! Kungen! Ta upp kungen! Skjut på kungen! Ta honom! Ta honom! Är någon som lever? Det är vi skyttar kvar. Yes! Det var jättelätt. Åh, vilket konstigt ljud. Oh my god. Okej. Okay, kan du så kan jag. Kan du så kan jag. Just det. Skjut! Ladda om! Skjut rakt fram! Ställ er på ett bättre sätt. Gör om ju rätt. Ladda! Ladda för tusan! Ladda om! Oh my god, ladda om! Hold it! Backa, jag kan inte backa. Kungarna kommer in! Visa vem som bestämmer! Det är vi som bestämmer, jag laddar om! Ladda om! Du kan! Just det! Jättebra! Spring! Gustav! Då kan det gå. Ja, då gör vi så här då. Bapparabapp, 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 bapparabapp. Alla skjuter på led. Så! Gör ett bästa! Bry! Fyr! Vänta, jag tar det här kompisar! Jag tar det här! Tro på mig! Tro på mig! Au! Witness me! Aha! Gör om! Gör om, gör rätt! Aj! Åh, ladda om! Ladda om! Jag går långt på avstånd! Långt avstånd! Okej, det gick inte så bra. Det är lugnt. Jobbar du! Okej, vi gör om, gör om. Vi gör så här då. Gör vi så här. Så har vi några stycken så. Och så har vi några stycken så. Och så har vi några stycken så. Och så har vi några stycken så. Just det. Just det. Det är klar! Ja! Ladda om! Håll dem tillbaka! Skjut igen! Laddis! Det är jag som är det, laddis! Laddi, laddi, laddi! Jag håller med! Au! Skjut! Skjut dem! Hurde, burde! Ja, jag håller med! Hurde, burde! Ladda om! Och... Skjut! Ja, missade! Åh, nej! Jag trodde vi hade en chans, mina vänner! Chansen är inte över förrän det är över! Ladda om! Skjut dem! Just det! Aha! De har ingenting mot oss! Ladda om! Nej! Au! Ja, jag lever! Vad härligt! Jag laddar! Jag dör! Håll ordning! Håll ordning! Jag tror att han laddar ner. Perfekt! Här! Stå och ladda om! Hold it! Hold it! Det gick faktiskt ganska bra.
Så då gör vi så här. Vi tar bort dem där. Och så gör vi en till trupp som kommer här bak. Just det. Så ja. Yeah! Skjut dem! Döda! Döda! Skjut allihopa! Och ladda om! Skjut! Skjut igen för tusan! Åh, oh, nej. Skjut igen! Döda! Jag håller med. Jag ska ladda om. Ladda om på min egen, på min egen sätt. Ladda om och skjuta härifrån. På sidan. Bah! Perfekt! Du också! Ba-ba-ba-ba. Går åt sidan. Det här är den sämsta omgången. Nej, det här går inte bra. Ladda om. Höjde bra. Jag håller med. Ladda om. Och... skjut! Du är på rad! Nu! Aha! Ladda om och spring! Måste springa. Åh nej. Åh nej. De kommer emot mig. Och... bah! Ingenting hände. Perfekt. Åh nej. Ladda om. Ladda om. Ladda om. Åh, Jesus. Vart är de? Vart är ni? Okej, kom dit. Åh nej. Spring. Åh nej. Ludvig. Håll livet vid håll. 3, 2. Tusan. Okej, jag tror fortfarande det här är fortfarande. De vill man ska göra så här. Och sen gör vi så här. Och sen gör vi så där. Och sen gör vi så där. Och så sen tar vi bort dig. Har vi er två där. Alltså 1, 2, 3. Och så har vi er där. Så. Aha, jag ser ingenting. Just det. Håll ihop. Kom mot mig. Håll ihop. Ja. Slå mig. Minns mig. Aha. Just det, kom ihåg. Au. Kom ihåg mig! När det är fest! Ah! Breakdance-killen är framme! Ja, ah, just det! Gjorde lite ont, gjorde det, måste jag säga. Men jag lever än och... det gör jag inte! Du! Jag missade. Det är lugnt. Nu ni. Just det. Nu du! Minns han ett skott i plynet. Det var inte jag som tog sista skottet, men jag är nöjd! Det var svårt. Det är många svåra här nu verkligen. De bara, du får börja med sköten. Man bara, okej. Okay. Wow. Vet du vad? Vi ska vara lite crazy nu. Balloon. Här är jag. Ah! Au! Okej. Okay. Au. Tänkte inte på att de också var skit där. Okej. Ladda om och skjut. Au! Ladda om och skjut. Ja. Sorry kompis. Det var jag. Det var Danne. Skyll på Danne. Det var jag. Oops. Okej, vet du vad? Vi ska göra en trupp ska vi göra. Så ska vi göra. Nu är det. Skjut upp. Haha! Au. Det är lugnt. Skjut upp dem. Oskar, vad gör du där borta? För tusan, Oskar! Ja, jag håller med. Vad gör du där nu? Oskar. Åh, jag saknar Oskar. Min bro! Ja, jag är inte rädd. Jag kommer att dö om några sekunder, men jag är inte... Ja. Jag var lite rädd. Det var ingen bra idé. Vi måste blanda lite igen. Då tänker jag mig... du kommer aldrig skjuta rakt över där. Det kommer aldrig hända. Men du kan skjuta rakt fram där. Det kan vara en grej. Och du kan skjuta inte rätt där. Vi kan göra så här. Fencers. Jag har till och med en halberd som går in där. Och sen har vi archers. Vad säger som det? Och två painters till och med. Skjut den. Åh, han träffar dem. Snyggt. Aha! Just det. Åh, nej. Ja, jag håller med. Aha! Jag älskar det här, det är jättekul. Åh, den där killen kommer skjuta om mig snart. Ah, jag träffade honom! Boink! Ja. Ta det där. Åh, det var chansen. Ah.
Vem sköt mig? Vem var det som kastade, va? Aha! Är den nere nu, eller? Jag tror det. Oscar. Den är nere. Bra. Vi går runt. Aha! Vem siktar du på egentligen? Är det mig, Oscar? Eller vem siktar du på egentligen? Ja! Ah, just det! Ja! Besegrad! Ja, men det gick bra. Wow! Ancient... Och så är det en massa Zevs. Okej. Okay. Ah, ja, men... ni kan säga vad ni vill, men jag kommer med en sån där. Säga vad ni vill. Och så här är det. Rakt av. Ta bort några såna där. Så tar vi en musköt. Kommer där. Musköt kommer komma där. Två till och med. Grace. Så, perfekt. Ballong! Wow! Wow! Au! Au, just det. Ursäkta, au! Ja, gör din grej! Gör din grej där inne! Han är död. Bra, det är bra ut. Nej, han var inte död, han var inte död. Han fejkade! Hjälp mig, Da Vinci-maskinen! Hjälp mig! Au! Okej, det går inte. Åh nej, hur ska det gå? Mycket liv har du. Kan gå. Jag tror inte det, men... bra. Skjut dem. Skjut. Oh, Jesus. Vilket liv. Jag håller på avstånd här. Hur mycket liv har jag? Jag tror att jag går in i den dörren med dräckan. Jag vill inte fastna en sorts loop här. Jag har ingen aning. Jag dör jättelite hela tiden. Jag har ingen aning. Vi låter den kolla. Vi kan kolla sidan. Kolla. Tusan. All right. Men då gör vi så här. Da Vinci Tank är framme. Just det. Så har vi så. Så har vi så. Så har vi så. Och så har vi så. Och så sen kommer en massa fencers. Och så har vi några painters. Painter. Så. Perfekt. Gör en grej. Ja, spring in i honom du. Gör det. Spelar mig ingen roll. Har vi skjutit? Vem har sköt ballongen på våra kompisar? Vad håller ni på med? Åh nej. Jag trodde jag skulle bara hjälpa till. Att hålla bort alla gubbar, men så gick det inte. Aj. Det här känns ingen lovande, hörni. Aj. Ja, vi dog. det är kört. Okej, okay, det är lugnt. Då gör vi så här. Jouster! Det är bara en massa jousters. Och så har vi några painters. Vi har några painters som står där också. Kör, gör en grej. Jouster! Ha Zevs, han har ingenting på er! Han har lite grann på er. Ja, det ser bra ut. Håll ihop dem. Hold the line. Love isn't always on time. Ja. Ja. Okej, det är en jouster kvar. Jouster, du har det här. Ja, du är död. Tusan. Jag tror det är det här man ska ha en bra blandning. Det är det som är grejen egentligen. Det är bara jag som är lite som jag är. Så gör vi så här. Då kommer de komma in här. Gubbarna kommer komma in i högen här, tänker jag. Och sen tar vi Hallebarder kan komma här. Hallebard. Och så har vi till fönster. Och så kommer vi en sån här som bara springer från ingenstans. Nu ni. Sen håller vi lite line. Så där. Och så har vi Love isn't always on time. Så där. Perfekt. Jag är med! Jag träffade en Zevs, tror jag. Gjorde jag definitivt. Var det värt det? Ja. Boink. Jaha. Ja, håll ihop. Håll ihop, säger jag. Jag håller med. Aha. Kom inte mot oss. Nej. Går inte jättebra. Går inte jättebra. Hej. Aj. Vem lever? Nej, ingen. För tusan. Nej, Hallebard. Jouster. Och så har vi en fencer. Så, perfekt. Aha! Nej, jag ska ju skjuta rakt fram där. Jag ska skjuta på Zevs, tänkte jag. Nu ni, kolla nu ska jag line up. Bom! Aha! Inte så bra som jag hade hoppats, men effekten var där. Ska du skjuta på mig eller vad har han tänkt göra? Ladda om. Ja, jag dog. Det här var jättesvår.
Jag tror fortfarande på en joust, en jouster. Då tar vi balloon. Så fängs. Så är det sådär. Då har vi ännu mer balloon. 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 Bara balloons. Balloon! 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 Ja. Balloon! Ah. Just det. Jag är inte rädd. Jag är död. Ja. Hur går det? Vem är skjuter vem egentligen? Ah. De dör allihopa. Aj, aj. Aj, aj. Au. Au. Det här var svårt. Väldigt svårt. Okej, okay, så. De där vill vi breaka ner. Och då kan vi antingen göra det med sköter. Det kan vi göra så här. Vi bam, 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 bam. Och så kommer det en massa fencers bakom. Så kommer man springa förbi efter de har skjutit. All right. Då har vi någon painter som kan ta lite brawl. Och så här kan de locka in. Så de slår mot här. Och så. Och sen springer de här från sidorna. Och så sen så kan vi komma med balloon arch. Det är alltid ska vara balloon archers. Bra, eller hur? Ja, ah, de sprang för långt in. Jag trodde inte de skulle springa så där långt in. Kaos! Ja. Ah. Ja, ah, där. Spring igen! Visa vem som bestämmer! Det är vi som bestämmer. Visa det. Visa att det är vi som bestämmer för tusan. Åh, nej. Åh, nej. Det här är jättedåligt. Okej, en Da Vinci tank. Då har vi några painters. De tar lite smällar. Sen har vi så. Vi har så. Dra upp dem sådär. Och så kommer jousters. En jouster kommer springandes. Så har vi en halberd. En halberd. Och så har vi några painters till. Så. Perfect. Bam, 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 bam. Skjut! Skjut! Som bara den! Skjut! Skjut mer! Kanoner! Ja! Skjut allihopa! Hela ändå minns jag tänker bara för att den skjuter som en galning alltså. Yes! Tog ner en. Vi tog ner allihopa. Bra! Ta Zeus nu också. Bra. Zeusan. Bonk! Nu kan det gå faktiskt. Bonk! Victory! Ah, oh, sweet victory. Oh. Hur många är kvar nu? Ska säga. Det är några stycken kvar. Okej. Okay. Renaissance versus Ancient 3. Den där är mindre kul. Men vi gör så. Och så tar vi två sådana. Så. Bonk! Hörru! Jag håller med. Bob upp. Gör om ju rätt. Okej. Okay. Vi borde skjuta olika tänker jag med. Men okej. Okay. Vi har olika prioriteringar här i livet. Åh nej. Det är lugnt. Lever du där borta? Jag tror inte han lever. Åh nej! Är du död? Kompis. Det gick inget bra. Kompis. Au. Okej, okay, vad händer ifall vi tar en sån och en sån och sen balloon archers? Det går inte så bra. Balloon archer! Jaha! Flyg upp! Som ett upp! Och ner som en kamel! Rimmar inte ens, men det är okej. Okay. Åh nej. Åh nej. Åh, vi var så nära. Vi var så nära! Då kom de också! Okej. Okay. Vad händer om vi ifall vi bara tar balloon archers så har vi dem här. Och sen ja, kan ha dem painters här också så. Haha. Det går sidan. Yes. Got them. Skjut upp dem allihopa. Skjut upp dem allihopa. Kom med. Åh oh, nej, kom inte med. Oh. Oh. Kompisar. Kompisar. Au. Må vi på fest. Okej, vänta. Ja. Jag laddar om. Laddar om. Laddis. Laddis. Bonk. Kom med. Kom emot mig. Kom ihåg mig på fest. Kom ihåg mig på fest. Ah. Okej, okay, vi gör så här. Det var faktiskt förvånansvärt bra. Om ni kan komma emot här. Mot, nej, inte mot dem. Man måste sprida ut dem. Vi gör så här. Bomb, bomb. Och sen har vi ballong, ballong. Vänta, längre från. Ballong, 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 ballong. Så. Spritt ska det vara. Spring vi, de har ingenting med oss. Kom ihåg mig på fest. Ah! Kom ihåg mig på fest. Ah! Just det. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej.
Gör de ju rätt. Okej, det är bra, det är bra, det är bra. Så ska det se ut. Kom ihåg mig på fest! Åh nej, åh nej. Spring! Åh, för tusan, spring! Åh nej, de är för snabba för mig. Det gick inte bra. Det var ännu sämre. Tycker jag var så kul. Jag har ju som ingen som har någon sorts sköld. Om man gör så här då. Om ni kan springa hitåt så långt ni bara kan. Ni ser den där så vill ni gå ditåt, eller hur? Och ni kanske kommer att springa framåt, tror jag definitivt. Men ni kan ändå hålla så där. Och vi ska bara hold the line. Vi gör så, och så gör vi så. Och så gör vi så. Yes. Yes. Jag är här! Och jag är redo för allt som ni kan röra mot mig. Och när de kommer. Då kommer de på sidan, mina vänner. Det är bra. Au. Det är lugnt. Det är lugnt. Okej. Åh nej. Jag är redis. Jag är redis. På sidan. Åh. Kom igen. Det är bra. Visa att det är vi som bestämmer. Där. Haha. Rakt i ryggmärgen. Där. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Det går ju bra. Nej. Nej. Kom ihåg mig. Jag ska på fika. Så kan det gå. Okej. Nu ska vi göra seriöst nu då. Nu ska vi göra så här. Vi gör så här. Här vill vi. Vi vill nog skjuta igenom här egentligen. Så man skjuter rakt. Kan man inte göra det? Så här bara bom, bom, bom. Bom, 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 bom. Så. Och sen så kan man göra typ så där. Aha. Ja, jag håller med. Backa. Backa, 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 backa. Backa inte för. Följ med mig. Witness me. Det gick inget bra. Okej, okay. Det har vi allt på en. Om vi gör så här då. De vill liksom samla ihop dem. Och så kommer de med sköt. De kommer gå så. Och likadant här. Man vill samla ihop dem lite grann, tänker jag. Och så kommer musköterna så. Och så sen så har vi en till sån. Bara för att jag har råd med det. Så. Perfekt. Kommer det här bli grejen nu? Ja, kan ni ladda om? 10 sekunder. De kommer. Ladda om. Skjut. Ladda om. Ja, vad bra. Grabbar. Vi lever. Au. Okej, okay, ladda om. Vi sitter ihop tydligen. Jag drar med mig. Ulle. Det är lugnt. Åh nej. Åh nej. Jag håller sitt spjut. Så dumt. Kompis. Kompis. Oho. Skynda. Nej. Nej, nej, de kommer. Okej, skynda. Skynda. Åh nej. Åh nej, de håller sig. Åh nej. Han har sin farliga fightstil. Nej, jag missade. Okej, okay, det var inte en dum idé faktiskt. Det var helt okej det. Vi gör det igen. Vi flyttar på oss lite grann. Okej. Okay. Hold the line. Hold it. Åh nej. Aha! Bra grabbar! Följ med mig. Åh nej, fest! Nej! Nej. Ladda om! Jag håller med. Nej! Det var det sämsta att skjuta på. Okej. Spring. De kommer. Nej. Nej. Missa mig. Jaha. Nej. Spring. Vi måste göra det bästa. De kommer, men det är okej. Jag ramar rätt. Spring ut. Nej, de missar. Nej. De var bakom mig. Nej. Nej. Okej, så kan det vara. Vi gör så här. Jag gillar att de ändå håller en line så där. Jesus, vad seriöst jag kör nu. Och så kan ni komma gående så här, tänker jag. Och så sen så har jag en fencer där, så. Jag är han. Jag är redo. Just det. Gå förbi. Hold it. Ja. Aha! Jag är inte redis. Jag är dödis. Hopp. Nej. Nej, okej. Det här var ju tvärsvår. Om vi gör så. Ni får göra det som en sån grej.
Du, vi struntar då. Vi gör så här bara, så springer ni bara förbi. Och så sen har vi en halberd. Och sen har vi några painters, så där. Perfect. Och jag är en sån. Thanks. Ja, okej, jag blev en sån nu. Det blev bra. Yes. Kan ni sakta ner där borta? Sakta ner. Vi är upptagna med annat. Kan ni vara seriösa? Blås upp dem. Åh, nej. Kompisar där. Haha. Just det. Åh, nej. Åh, nej. Inte igen. Ja, jag håller med. Höj. Åh, nej. Jag missade för jag blev nervös. Det är tyvärr svårt ju. Okej, så. Balloon. Och vi tar bort några sådana. För vi vill ha... Det var en sån. Jag vill ha en halberd. Jag tror att det är bra att de kommer in så här och slår ner över liksom. Så, och sen en sån. Jag börjar med de här direkt. Just det. Vad tror ni att jag håller på med här borta egentligen? Jag bara är undersättning här. Jag är support till mina kompisar. Till mina kamrater. Upp, kom inte mot mig. Nej. Ingen sånt där. Fast det är sånt där, det är fantastiskt. Kompisar! Kom inte upp, han är döda. Bra. Bonk. Kom inte mot mig! Döden dö! Åh, nej. Åh, jag missade. Åh, nej! Åh, hur ska det gå? Det här var jättesvårt. Oh my lord. Det var prenumerationsljudet, tack så mycket. Okej, så. Vill du ha en sån? Jag gillar Balloon Archer. De är bra. Så, Clint! Painter! Jag dog! Åh, nej. Åh, nej, jag lever än här under. Kom ihåg mig. Jag är död. Hopp. De där tyvärr dör verkligen mot de där. Så vi gör så här då. Och sen så riktar vi in så. Och så tar vi bort dem där direkt istället. Boink. Gör det igen. Jag missade det tror jag. Hopp. Kom ihåg mig. Vart sköt du egentligen? Au. Åh, nej. Boink. Åh, nej. Ja. Nej. Hoppisar. Jag skyddar er. Okej. Åh, nej. Jag vill inte. Nej. Tusan. Det var supersvår. Hur? Oh my lord. Ta lite smällar. Ni går igenom där. Vi tar in en sån. Skjuter på sidan. Och sen tar vi en till sån. Och så tar vi en till sån. Och så nu ska jag inte styra någonting. Det är kanske jag som förstör allting. Så. Du missade. Så. De här är ju jättekörda mot den här med spjuten alltså. Jag vill gå runt dem. Hopp. Okej, ser bra ut. Hopp. Tusan. Är du kvar? Okej. Okay. Hold the line. Nej. Håll borta från mig. Just det. Vad ska ni göra nu då? Här så jag. Hold it. De träffade mig. Tusan. Jag gillar den där. Kan vi köra igen? Ta ner oss igen. Bra. Bra kompisar. Jag tar en sån här. Upp. Hopp. Just det. Hopp. Nej. Upp igen. Hopp. Ja. Nu. Hopp. Stab. Vi vann. Det var ju fantastiskt. Vilken grej. Vilken mästare. Det här är mästaren av mästarna. Mästarnas mästare. Det där var superkul. I vanlig ordning. Vi gör så här. Vi har sett den här episoden här. I nästa avsnitt. Då tror jag, är det de sista som har det här? Jag tror att jag hinner gärna säkert igen de sista. Vilket skulle vara jättekul om jag gjorde. Och det gör jag säkert. Och då gör vi så att så får vi se hur mycket mer det är kvar. Det kommer ju nya uppdateringar titt som tatt, jämt då och då.
Men sen kan jag göra massa random sandbox-grejer och sånt där. Men det blir kul. Hörrni, tack så mycket för att titta. Nästa gång, det är jag som är Danno. Hej då!